en lång stund och där det är ofta stängt på högerkanten. Kristoffer står ju för en väldigt bra defensiv. Och det ska Sam Sarko eller många snäpp för till och med. Och Sam Sarko som mer och mer en uppstickande som har börjat etablera sig i division 1 var fram på högerkanten här. Ja, han har ett inspel längs backen. Farligt läge. Och Jonathan Viscosi får närmsta tiden här, det är att nästa gång Axel får bollen här ute på Östers vänsterbacksposition här ute så skulle jag vilja se hur de, ifall de har, försöker flytta ut mittbacken alternativt bra, starkt hemmalag och jobbat med Hotton som tränare i Småland. Nu är två av dem avstängda, väl därför både Agerbjörn och Smakar, vi ska säga för vad som händer och stötas med dem på vänster. Och det där är Björn Berglund som avslutar med Skåse med bra. Jättefint. Jag tror så här att vi ska önska samma i den här matchen. Det är som Tvååker ställer om och siktar en längre boll in bakom mittbacksparet. Men då är Viscosi i Oskarshamns AIKs mål. Sedan gjorde Fredrik Karl, men det gör han inte. Säker i mittförsvaret. Längre boll på Adolfsson, men då är Viscosi där igen. Allt en aktiv inledning på matchen, Viscosi. Den är hård och flack, studsar in farligt. Där är Viscosi för hemmalagets mål farliga. Första halvleken. Oj, när det kan bli läge där. Det är hemåtspelet mot Viscosi. Jag tror att Birgersson nästan hade räknat hem den. Tvååker istället här. Bekai! Jätteläge! I andra riktningen. Bekai får med sig den. Avslutar. Då är det Jonathan Viscosis tur. I Oskarshamns Haag. Duell där. Bollen studsar. Och jätteläge. Såg ut som att det kunde vara en hands där på tvåområdet. Titta Oskar Karlsson läge, inspel lågt för Tvååker, men då är Viscosi där. Jättebra lägen för Tvååker här som verkligen etablerar tryck på hemmalaget. Adolfsson går ner, läge här, Bekai, men den touchen är för hård. Bollskickligt, kan utmana här. Till vänster, Adolfsson hittar han inspelet, han tar skott och jätteläge på returen för Tvååker. Gjort en väldigt, väldigt bra match. Centralt testas skott där. Gör det Nikola Larsson. Använder sig av Jonathan Viscosi som dribblar förbi försvarsspelaren i landhandsspelaren i Osmanagic. Fina fötter mot andra stoppen Osmanagic. Där kommer han fint ut i Sokrikovski. Och plockar den bollen. Så då vinner han själv en gång med två fantastiskt fint ut av alla två. Bollen dubbel är hos Jansson! Viscosi och plockar. Fantastiskt kul att se om det. Översjö. Jansson! Text utav Oskarshamn. Måste säga att slutet. Oj! Nu är det en framgång.
är Svart. Fin kombinationsspel, det är Svart. Få tillbaka det, gå på skott! Vilken räddning utav Viskoski. Vilket fantastiskt kombinationsspel utav Vlad. Det kunde ha blivit. Det är Svart. Jag kan det hot. 15 meter in på ska ta stanna. Det finns ingen som kan det. Stor talang i Jönköping. Och det fantastiskt roliga är att det är fotbollen som får tala för det. Ja. Det är kast och ska snabbt. Det är inga lösningar för en grafen Norge, det kan vi säga. Oj. Vi ska se. Prov på Norgefötter. Forzic, Sagan Stavi har sovat här. Det har sovat här, det är snabbt. Ja, det har det. Like before you, tomorrow comes with one desire. Vänsterbacken här, som nummer 17. Robin Jonsson tillika kapten som sagt. Jag vet inte. Ja, och CC vinner. Kommer med mycket folk här nu. Fyra man snart i boxen. Ja, bra Viskosi att han kommer ut och tar den. Ser vi att Viskosi tar hand om också nu. Kommer en längre boll. Från kamp här, Peyman. Agubin klickas vinna tillbaks boll, vilket var viktigt. De hade bra fart, 2-2 nästan hemåt, så det var en viktig brytning där av Jägerbrink. Längre boll mot nummer 24, Westermark med boll. Upp mot Mogren, som skarvar en lite grann till ingen där. Och Viskosi kommer ut och rensar bollen. Missar det som ser den kanske. Det är fjärd. Inne är Lasse, han lurar Lasse in på bollen igen mot Hassani. Hassani möter Viskosi, kan enkelt komma med ett inlägg fram till Agovic. Hassani finns område i straffområdet, men Viskosi kan enkelt plocka ner den bollen. Karlafjärd. Skander försöker hitta Stankovic. Samma läge, det är klart det blir öppna sig. Givetvis lite grann ut, lite missförstånd där i Oskarshamns säsong. Men det är slåss att kunna reda ut det. Uppdatera era webbläsare så kan det ordna till sig. Jonathan Gustafsson. Det är fina läget.
Skagen. Fin räddning av Biskosi. Jesper Brandt, nummer 11. Oj, det blir farligt direkt där, men då har han faktiskt stått sig klara bra. Stånd på matchen för Kvidings del som Kviding vinner bollen och kan attackera, ta skott. Farligt avslut. Koraj var det som kom fram för Kviding. Inlägget från Kviding. Den fångar Vistosi. Gustav Kristensson är på språng och kanske hade han kunnat sätta igång den snabbt. Väljer till slut Kristensson. Lindahl. Hanterar. Erik Persson tappar bollen. Jätteläge. Räddning Vistosi. Oj, oj, oj. Vilket läge för 2-0 för Kviding.